Ni får höra många dialekter. Först var det norsk och sen så blev det lite Blekinge-dialekt. Men jag hoppas ni förstår mig ungefär lika bra som norskan. Engelska. Blekinge mål eller engelska. Ja, lite kort om mig själv. Thomas sa affärsutvecklingschef. Min titel är affärs- och fastighetschef. Och på Catena är det en sån här, vad ska vi kalla det? Ett kinderägg. Man är lite ansvarig för allt. Man är ansvarig för förvaltningsorganisationen, för vår projektavdelning och för affärsutveckling. Så ett litet mission impossible om du frågar mig. Men det är den rollen jag har och jag försöker göra det bästa jag kan av det. Men jag tänkte jag skulle berätta lite faktiskt vad vi ska prata om idag. Eller vad jag ska prata om. Först lite om vad är vi för ett bolag. Vi har hört lite logistik tidigare på förmiddagen med Eva från Logicenters. Men lite annan inriktning på det vi sysslar med. Lite kopplat till våra hållbarhetsmål. Vad är det som driver det vi jobbar med faktiskt just nu? Ett par om våra projekt. Nämndes Elgiganten bland annat, ett stort projekt. Och sen lite vår resa. Var är vi nu? Vad har tagit oss hit? Och sen avsluta med om vi kan ha någon klok tanke som vi kan skicka med in i församlingen. Så vi kör. Många slides. Jag ska försöka hålla högt tempo. Bara se, där har vi en väldigt stor klocka så den ska vi inte missa. Catena. Vad är vi för en typ av bolag? Äger, förvaltar, utvecklar logistikanläggningar. Finns från Luleå i norr till Danmark i syd. 131 fastigheter, 2,2 miljoner kvadratmeter yta. Vi är en långsiktig fastighetsägare. Det finns många i vår bransch, alltså det finns projektutvecklare och det finns fondstrukturer och så vidare. Vi är börsnoterade, men huvudägaren är egentligen familjen Paulsson, som är delgrundare till Peab, Erik Paulsson med barn. Så vi består, de äger väl en 25% ungefär, så det är kött och blod som äger oss. Och allt vi gör vi med någon form av evighetsperspektiv. Så vi har ingen exitplan. Allt vi bygger själva bygger vi för att vi ska förvalta det över tid. Vår vision, vi ska länka Skandinaviens godsflöden. Och det är egentligen att vi ska ligga på rätt platser. Där gör vi den första insatsen för miljön med att faktiskt placera oss nära hamnar, nära knutpunkter där man kan lasta om från järnväg till väg och så vidare. Så det är den första insatsen vi gör. Se till att ligga på rätt ställe runt om. Tyngdpunkten för godset. Om man är väldigt intresserad av siffror så kan man väl titta lite på den här sliden. Vi är bara 64 medarbetare så vi förvaltar ganska stora ytor, stora värden. Men vi är ett litet, tajt gäng av specialister som jobbar bara med logistikfastigheter. Vi gör ingenting annat. Det är det vi sysslar med. Och som sagt, när man är intresserad av siffror, vi har en väldigt låg belåningsgrad och det är lite det i den tuffa marknaden vi lever i nu som gör att vi kan faktiskt göra affärer. Vi bygger och utvecklar och köper och kan göra affärer och det är vi väldigt, väldigt glada över. Vi kör förbi den. Vad är det då för typ av produkter, om vi nu ska kalla det, som vi jobbar med? Vi jobbar med terminaler, alltså där man lastar om godset väldigt snabbt. Den fylls och töms varje dygn. Logistiklager, det är de här big boxen som ni ser ute längs våra vägar där man lagrar lite längre period. Distributionslager, det är en mix av de två och citylogistik för att förse våra städer som ofta ligger väldigt nära. Det är det vi sysslar med. Lite om våra kunder. Vi tycker att vi har de bästa kunderna. Det tycker nog många här inne, men alltid de bästa kunderna. Men det är vi har väldigt en trygg bas med kunder. Där finns mycket livsmedel, finns mycket transportörer. Det finns mycket läkemedel. Det här är kunder som inte är så beroende av konjunktur. De går ganska stabilt. Och som tur är många av de här kunderna också intresserade av att jobba hållbart. Och börja ställa som krav på oss. Vilket är väldigt, väldigt bra. Lite om hur vi jobbar med hållbarhet. Och först då långsiktigheten som vi var inne på tidigare. Att det är någonstans nyckeln till allt. Och vi vill tro att vi gör kanske lite andra val när du vet att du ska äga den här byggnaden över tid. Istället för att du ska bygga den och direkt sälja den till någon annan. Så vill vi tro att vi faktiskt gör lite mer medvetna val. Och vi vet ju också att
vår bransch, som vi är en del av, logistikbranschen, har en otroligt stor påverkan med de transporter och den byggnationen som vi gör i samhället. Så att vi behöver ta extra ansvar i detta. Ja, och som sagt, genom höga krav på hela vår verksamhet i alla de tre hållbarhetsdimensionerna så vill vi vara med och säkra framtidens samhälle, men givetvis också vår egen och kundens affär. Ja, lite då våra hållbarhetsmål som driver det vi ska prata om lite längre fram. Och de här är ganska nya. Vi har funnits som bolag i lite olika former, men i drygt 15 år. Vi har jobbat, först så jobbade vi lite med green building och det var lite energieffektiviseringar. Men från 2021, hösten 2021, så satte vi de här målen. Så det är ganska nytt för oss att jobba med de här. Och den första är då netto noll. Koldioxidutsläpp. Alla skopen, 1, 2, 3. För oss ett otroligt tufft mål. Frågar du mig idag om vi når det så känns det väldigt, väldigt utmanande i alla skopen. Men det är vårt mål och vi kommer jobba mot det. Vi har även ett mål kopplat till biodiversitet där vi säger att vi ska vara nettopositiva. Och det innebär egentligen att vi har gjort en kartläggning av alla våra fastigheter. Hur ser det ut idag? Så jobbar vi en modell som heter grönytefaktor. Så utifrån den så kan vi sedan dokumentera att vi gör faktiskt positiva åtgärder på alla våra fastigheter. Vi kan mäta det och vi kan bevisa att vi gör en förflyttning. Och så har vi 2021 som basår. Men det är ett viktigt mål för oss. Great Place to Work tänker vi inte prata så mycket om. 100% av våra fastigheter ska vara certifierade. Ett viktigt mål för oss. Vi kommer att titta lite på det sen. Ja, vår pågående hållbarhetsresa, den är ju som sagt ganska ny för oss. Jobbar med BREEAM för BREEAM in use på det befintliga. BREEAM för nyproduktion. Och viktigt för oss, varför har vi valt BREEAM? Ja, det är en internationell standard och vi har helt ganska många då utländska ägare som äger aktier. Så att vi har valt efter en internationell standard. Yes. 37% av vår yta är då certifierad. Och en annan viktig del i vårt hållbarhetsarbete det är energiomställningen. Och vi jobbar ganska intensivt nu på att faktiskt bli en energiproducent. Vi har som sagt 2,2 miljoner kvadratmeter platta tak som lämpar sig alldeles ypperligt för solceller. Stöter på väldigt mycket patrull när det gäller solceller. Jag vet inte om de här inne som jobbar med detta, men det är nätägare som inte kan ta emot och det är lite försäkringsfrågor och annat. Men det är en oerhört stor resurs som finns i de här taken. Istället för att bygga solcellsanläggningar på mark som skulle användas till något annat så kan vi faktiskt nyttja våra tak. Så det jobbar vi med. Och så givetvis minska vår energianvändning. Och vad menar vi då med de här hållbara och attraktiva anläggningarna? Då kan man väl säga att byggnaden är en del. Alltså det vi faktiskt bygger, skalet och så vidare. Men den ska också passa in i omgivningen. Det är väldigt viktigt för oss. Det kan se ut på ett ställe om vi bygger upp i norr eller om vi bygger in i Skåne. Men den ska vara en del av miljön runt omkring sig. Och vi gör som sagt, vi gör ekologirapporter som vi försöker efterleva i vår nyproduktion och så vidare. Byggnaden i sig har det också hänt ganska mycket de sista åren. För en 3-4 år sedan så kan man säga att då byggde man tak, väggar, lasthus, asfalt, staket. Man byggde ett skydd för kundens verksamhet. Idag så pratar vi om att vi är en del av energimarknaden. Vi pratar om laddinfrastruktur, det är batterier, det är solceller. Styrningen av de här fastigheterna, uppkoppling till AI och så vidare. Så vi lever en helt annan verklighet. Hela vår bransch är på väg in i något helt annat. Och som sagt, omgivningen, helt andra krav på att det ska finnas gröna, trevliga ytor för våra hyresgäster, att det ska passa in, att vi ska bidra till de platserna där vi är och verkar. Lite då om var vi finns i landet och lite volymen på det här som vi jobbar med. Vi har ett antal stora projekt igång. Vi finns, som vi ska prata lite mer om i detalj,
i Jönköping. Vi håller på i, då har vi två stora projekt. Vi håller på i Landvetter, Helsingborg. De flesta av de här stora anläggningarna bygger vi i limträ. Vi kommer in lite mer på drivkrafterna, men det är som sagt det är stor volym i det vi gör. Och vi har också en stor landbank som på 4,5 miljoner kvadratmeter ungefär. Så vi kommer fortsätta utveckla och bygga i ganska hög takt de kommande åren. Och det är därför nu vi måste börja testa, utvärdera nya metoder. För vi vet om vi kan inte bygga all den här marken på det sättet som vi gjort historiskt. Vi måste få ner vår påverkan i vår byggnation. Det här är vårt största just nu. Det är 86 000 kvadratmeter. Ligger längs med E4 när man kör härifrån upp mot Jönköping, precis innan Jönköping. Så ligger detta på höger sida. Elgigantens nuvarande lager ligger på vänster sida. Ett otroligt häftigt projekt. Jag var inne och gick i... Stommen är nästan klar och vi börjar få tätt hus där uppe. Och gå in i en lokal som är 86 000 kvadratmeter, det är ungefär 12-13 fotbollsplaner i en hall. Allting är trä. Alltså stomme. Det är en otroligt häftig känsla. Och ett helt annat ljud än vad man upplever i en sån här hall i normala fall. Ljud studsar inte här inne. Det är dovt. Det är ganska... Ja, det är en väldigt häftig miljö att vara i. Vad gör vi mer i det här projektet? Vi certifierar enligt WELL, som är jag tror ett av de första när det gäller storskalig logistik i Sverige. Vi ska inte gå in på vad det är, men mer fokus på personalen och deras välbefinnande i WELL-certifieringen. Ytterligare saker kopplat till hållbarhet är att vi tar hand om regnvatten. Tar hand om det i cisterner, använder det för att spola toaletter. Ganska litet projekt. Det tar 90 år innan det har återbetalat sig den investeringen. Då kan man undra, varför håller vi på med den typen? Jo, men det är viktigt att faktiskt testa olika nya tekniker i våra byggnader. Vi ska se en liten kort film. Nu ska vi se om det funkar. Från Elgiganten. Vi är på plats här i Jönköping för att bygga denna logistikanläggning för Catenas räkning. Själva projektet består av en byggnad på 76 600 kvadratmeter. Stommen har vi ju hämtat ifrån de värmländska skogarna, så den är inhemsk. Helt fantastiskt att få lov att bygga i trä och få lov att vara med och bygga i trä på det här viset. Arbetsmiljön under byggtiden är mycket dovare, inte alls så höga ljud. Och alla mår mycket bättre, och det kommer ju sen även att gälla när huset är färdigt. Det blir mycket mer dämpad ljud i hallen som är. CH-halten är ungefär 30% lägre på en trästomme än på en stålstomme. Så jag är väldigt, väldigt stolt och glad att få lov att vara med och bygga det här fantastiska huset. Alltså, byggarna på plats, vi hörde innan att det fanns en viss skepsis till att bygga i trä. Nu vet jag att BRA som vi använder i just det här fallet, de har byggt lite innan. De bygger bland annat World of Volvo. Så de var inte helt, men just det här gänget på plats hos oss, viss skepsis kan vi säga till början. De är otroligt stolta idag att få jobba med det här projektet. Det är så häftigt. Och det är inga ungdomar, det är gamla rävar som sysslar med detta. Det är otroligt häftigt att se. Nästa projekt vi ska prata lite kort om, då är vi i Landvetter flygplats, Menigo. Leverera kyl- och frysprodukter till restauranger, en stor aktör. Här bygger vi kyl och frys. Funkar ypperligt med trästomme, där man har även kylda och frysta ytor. 42 000 kvadrat. Vi har ytterligare en byggnad på 10 000 i samma område här, där vi också bygger i trästomme. Det här är ett projekt där vi inte har trästomme, så jag ska inte prata för mycket om det här. Men det är ett av de senaste som vi startar igång i Helsingborg tillsammans med vår kund No Waste. Här siktar vi på noll CO2. Går att uppnå tuffare certifiering även med annat än trä.
Men vi ska inte gå in på varför vi har valt just det här fallet. Men det är ett otroligt häftigt projekt. Och man ser bara det visuella i den här bilden. Blir det i närheten av det här så kan man säga att det är en annan typ av logistikanläggningar än vad vi är vana vid. Och det sista jag skulle prata om här är också i Jönköping. Bygger vi också åt No Waste. Det häftiga här är att vi bygger även med höglager. Vi bygger 30 meter högt. Funkar alldeles ypperligt. Lite andra dimensioner på veket, men det går att hantera. Så, nu kör vi på. Lite om vår resa. Var startade den och varför har vi valt att bygga i sån här stor skala i trä? Vad är det som driver oss? Förutom som sagt våra tuffa hållbarhetsmål, var började vi? Vår resa började att vi efter vi hade byggt en anläggning i Helsingborg, en kyl och frys åt ett företag som heter Sifrigo. Och vi konstaterade att vi har egentligen ingen aning om hur mycket påverkan vi har i våra projekt. Så då började vi att göra en kartläggning egentligen på all dokumentation som fanns i efterhand. Hur mycket har vi påverkat i det här projektet? Och det var också för att vi insåg att vi måste förbereda oss för den här lagen om klimatdeklarationer som trädde i kraft 1 januari 2022. Även om logistikfastigheter inte omfattas av det lagkravet så har vi sagt att vi ska vara med och redovisa på samma sätt. Vi ska följa det för att kunna vara transparenta med vad vi gör. Men vad blev då resultatet? Utan att vi hade inte gjort några som helst anpassningar innan projektet. Bara titta på vad vi hade byggt. Så landade vi på i vår LCA-analys A1 till A5 310 kilo CO2-ekvivalenter per kvadrat. Så det blev vårt liksom nollpunkt. Om vi inte gör någonting i ett projekt, då ska vi i alla fall landa där. Inte sämre så. Och av de då 310 så är ungefär 80% är ju i produktskedet. A1 till A3. Inte så mycket då i transport och bygg- och installationsfasen. Tittar man på vad vi som bolag släpper ut, vad har vi våra stora utsläpp, så är det ju ganska tydligt. Vi jobbar med, vi har resepolicies, vi får inte flyga, vi ska åka tåg, vi har elbilar och så vidare. Men när man ser vad det, de utsläppen genererar här, så är det ju väldigt, väldigt små delar. Och så tittar man lite längre ner, hade man en sån här nere, byggnation. Det är där vi genererar våra utsläpp som bolag. Och det är också här vi kan göra störst skillnad genom att faktiskt jobba i byggnationsfasen. Och varför har vi då börjat jobba med limträ? De här siffrorna bakom oss är från ett annat projekt i Helsingborg där vi valde att jobba med stålstomme. Och när man ser de här stomme, sandwich, betong och så vidare i produktskedet så står de för 90%. Och vilken av de här är enklast att säga att byta ut? För oss så blev det trästommen. Den är klart enklast att byta ut. Och jag hörde någon siffra här på filmen från Elgiganten, han sa 30%. Men i produktskedet så är våra beräkningar att där gör vi en besparing på 80-90% ungefär. På att välja limträ istället för stål. Både på vilket stål man räknar med, vill säga. Men det var där vi tänkte att det är enklast för oss att börja. Det är att börja med stommen. Och vad har vi det så igen sen gjort? Vi har tagit fram en koldioxidbudget på lite olika, kyl och frys. Övrig produktion, det tillbyggnad och så vidare. Och vi ska förbättra denna 15% årligen. Också tuff och klara av. Men den är också den som driver oss och faktiskt vågar testa. Vi har ett hållbarhetsprogram som är ganska offensivt där det finns mycket skallkrav. Men det är också ett antal bör. Det här ska vi ta med och testa i varje projekt för att hela tiden förbättra. Göra det något bättre. Vi hade lagkraven, EU-taxonomin och 02C jobbar vi också med. Ja, drivkrafterna då. Givetvis minimera klimatpåverkan. Och det gör vi. Tittar vi i de projekten som vi pratade om nu med Elgiganten,
Menigo och så vidare. Beräkningarna där nu visar att vi kommer ner under 200 kilo CO2-ekvivalent per kvadratmeter. Så det går. Och det är ju en ganska rejäl besparing från de här 310 som vi tittade på. Och då är det några få insatser, men merparten är limträ. Sen tittar vi på inneväggar. Kan vi göra det i någon form av, istället för gips så finns det alternativ idag till jobbmarknaden. Så vi försöker att hitta, men då är det små delar. Så att våra stora utmaningar framåt, och därför jag var så inspirerad av Eva som var på, det är att titta på väggelement, alltså sandwich, titta på tak, titta på betong. Det är dit vi måste. Samtidigt det man ska komma ihåg är att vi gör detta 100% kommersiellt. Det här bygger vi nu då vi har redan sålt. Och vi gör det till ungefär samma pengar. Så att det är inte dyrare. Eller rättare sagt, det har inte varit dyrare. För vi har kunnat göra detta i en miljö när en limträstomme har varit, det varit ungefär samma kostnad som en stålstomme. Tar vi in priser nu, idag, så är limträet något dyrare. Kanske en 15%, 20%. Nu blir det ju intressant. Hur mycket är det värt? Nu ställs vi inför det faktumet. Är det, även om det finns bra alternativ på stål, hur kommer vi välja? Kommer våra kunder vara med och betala? Intresserade av att göra detta? Så att vi står i en väldigt intressant period nu. Kommande projekten. Det ska bli väldigt spännande. Varumärket. Vi får otroligt mycket uppmärksamhet för de här. Och i min värld, det enda vi har gjort är att vi har bytt ut stommen. Men vi får oförtjänt mycket uppmärksamhet för det, om jag ska vara ärlig. Vi fick komma hit idag och mycket det är på grund av vår storskaliga produktion. Men det är också ett ganska enkelt sätt att faktiskt minska påverkan. Det vi har märkt också är att pratar vi med våra nyanställda som vi har anställt en hel del de sista året, även om det inte är så många. Varför vill man jobba hos Catena? Jo, det är för vårt hållbarhetsarbete. Och den har vi inte funderat på. Alltså det här ger eko och unga vill jobba med sånt här som de tycker känns rätt här inne. Och då är detta en del av det. Givetvis för att vi vill ta vårt samhällsansvar. Vi är en del av den stora logistikkedjan. Och som sagt, har man köpt något mat, livsmedel, medicin, kläder så har det troligtvis gått genom några av våra hus i vårt logistiksystem. Så vi är en del av samhället. Finansiering. Det har varit väldigt förmånligt att kunna låna grönt. Vi tror över tid att det här kommer att bli en hygienfaktor. Men just nu ger det extra. Också framtidssäkra fastigheterna. Känslan är att de här står sig bättre över tid. Det är vår förhoppning och vår tro när vi ser det färdiga resultatet. Vi har några som redan är klara, men de flesta är på väg upp. Och det är inte långt bort, men de flyttas in under 2024. Alla de jag sett på bilderna här, så de är på gång. Och som sagt, de här mjuka värdena. Ljud, estetik, upplevelse. Det är skillnad att röra sig i de här miljöerna. Det är en ganska bullrig, ganska tuff miljö ute på de här lagren, men känslan här är något helt annat. Några utmaningar. Försäkringsbolag, internationella, och då är det våra kunders försäkringsbolag. För de trä brinner. Det är deras. Vi vet i Sverige, vi har inga problem med våra försäkringsbolag med tanke på ja, hur bra det är bland annat för brand och så vidare. Men internationella försäkringsbolag, tufft. Det går att lösa, men kämpigt. Byggarna, initialt, men jag skulle säga det är bara initial utmaning. Kostnad, det var det jag var inne på tidigare. Om nu träet stiger och blir betydligt högre pris på den stål, finns betalningsviljan hos våra kunder. Vi får se. Jag kommer lite på vad ska vi göra åt det om de inte vill betala. Och sen, vi behöver hjälp från externa aktörer. Vi kan inte göra det själva. Vi är ett litet bolag. Ta mycket hjälp. Samarbeta. Nu står Thomas här. Sista. Medskicket. Sätt igång. Börja. Ta hjälp. Och våga tacka nej till affärer. Och det är egentligen att vi har satt upp nu en miniminivå. Vad vi ska bygga och vad vi inte ska bygga.
Och det är kopplat främst till hållbarhet. Kommer någon säga att vi ska bygga en billig låda? Nej, det kan någon annan bygga. Det gör inte vi. Så våga höj kraven. Ja. Investera i kunskap. Egen personal inom hållbarhet. Det är först när vi har fått in... Idag har vi 5 stycken inom bolaget som jobbar dedikerat av 64. Nu händer det. Äntligen. Så att... Ja. Det var det sista.